alltså. Borde det kunna bli fler människor på matcherna? Trots allt har de ju spelat ganska bra Norrköping, även om resultaten har varit med. Ja, underhållningen i den här matchen kan ju ingen klaga på. Här kommer Thorvaldsson, lägger fram bollen till Kalinin. Det är briljant! Filip Thorvaldsson tar Kalinin för tredje gången i afton. Och Norrköping leder med 2. Imponerande att se Gerd som pratar om det här duttandet eller tekniska misstagen. Därifrån det sker, hur fort det går i omställningen. Där har Häcken någonting att jobba på. Inte bara på att ta bort dem, för det kommer de göra. Men man måste hantera det bättre när de här situationerna uppstår. Försvarsspelet Wahlström, Frölund, det samarbetet fungerar inte i det läget. Till exempel. Men så snabbt det går när Norrköping vinner bollen. Det är 3 gånger bollen bara byter ägare. Pang, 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 pang och så är han fri. Ja, det är oerhört bra gjort. Självfallet är det det. Khalili, därmed hans...